Ja, Kalle Johansson, kapten Östersund, match mot Södertälje i Södertälje. Ta oss igenom den här matchen. Jag tycker Södertälje är bättre än oss första perioden. Sen tycker jag att vi tar över i andra perioden. Vi känner att vi måste göra mål där. Det är väl lite där vi förlorar matchen, att vi inte får in en puck där, så är vi lite ganska jämnt tredje, men ja, vi går bort oss lite där och det blir för lång uppförsbacke. Men ni skapar bra tryck i alla fall, ja, förutom tredje då mot slutet. Ja, men jag håller med. Jag tycker andra perioden då har vi tryck, men det är lite mycket utsida. Får inte igenom puckarna som vi vill. De ligger bra i skottlinje. Men ja, som du säger, vi måste göra mål där andra perioden. Ja, vi satt ju ett hårt lunch med dig på hockeyupptakten där, men från det och fram tills nu, hur har er säsong sett ut? Det har varit lite upp och ner. Jag tycker att vi har... Hade lite större förväntningar då, tror jag. Ja, vi har. Det har vi absolut, ja. Såklart. Jag tycker att vi har ändå spelat ganska bra senaste 5-6 matcherna. Tyvärr så har vi gör för lite mål och släpper in lite för mycket enkla mål i fel lägen, så att momentum går över till motståndarna och där har vi förlorat många matcher. Ja, just det. Nu är det landslagsuppehåll. Är det bra för er? Får ni slicka såren lite och komma igen? Ja, men precis. Jag tror att det är bra för oss att komma hem och köra en bra träningsvecka och finslipa på lite grejer och diskutera lite hur vi ska kunna göra fler mål. Låter gött det, men jag önskar lycka till med det. Så ska vi se om SSK ska skriva autografer här, så är det bäst vi hugger någon sån. Ja, tack så mycket. Tack själv.